Ja, ni tittar självklart på TV3 som kan meddela att klockan har blivit 20 minuter över 10 och att ni nu får nyheter. God kväll. Ryssland och Sverige borde samarbeta för att stoppa främmande ubåtar. Tillsammans skulle vi lättare kunna skydda våra territorialvatten. Det sa den ryske utrikesministern som idag kom till Stockholm för att delta i ESK-konferensen. Han ville inte kommentera uppgifterna om att ryska ubåtar så sent som i september kränkte svenskt vatten. En plastindustri i Kil norr om Karlstad brann i natt ner till grunden. Tjock svart rök från den brinnande plasten spred sig över samhället och invånarna varnades för att röken kunde vara farlig. Värden för uppemot 20 miljoner kronor förstördes vid fabriken som varken hade brandlarm eller sprinklersystem. En kvinna och hennes 6-åriga barnbarn omkom i morse i en lägenhetsbrand på Östermalm i Stockholm. Branden som var mycket häftig kan ha orsakats av bortglömda stearinljus, tror polisen. En kvinna skottskadades svårt vid ett rån på Fridhemsplan i Stockholm tidigt i morse. Två män i 20-årsåldern försökte råna korvkiosken där kvinnan arbetade. Och när innehavaren vägrade ge dem pengar sköt en av männen 2 skott in i kiosken. Nära 1300 människor har hittills omkommit i en av århundradets värsta jordbävningar i Indonesien. Skalvet som inträffade igår vid ön Flores uppmättes till 6,8 på Richterskalan och orsakade svallvågor som var 25 meter höga. Många människor saknas fortfarande och dödssiffran väntas stiga. I Bosnien-Herzegovina kom de stridande parterna idag överens om att ingå en ny vapenvila. Samtidigt blir de amerikanska kraven på ett militärt ingripande allt starkare. USAs utrikesminister sa idag att USA är berett att ställa upp med flygplan för att stoppa serbiskt flyg i Bosnien. I Somalia har nu amerikanska soldater för första gången tagit sig ut på landsbygden och intagit en armébas 16 mil från huvudstaden Mogadishu. Basen är lämplig som utgångspunkt för hjälp till staden Baidoa som hålls av beväpnade banditer. Invånarna i Liechtenstein sa idag som väntat ja till EES-avtalet. Drygt 55% av befolkningen var för avtalet medan 44% var emot. Idag är det den 13 december, Lucia-dagen, och på Skansen i Stockholm har Sveriges Lucia Linda Olofsson krönts av Nobelpristagaren i litteratur Derek Walcott. Författaren som så lämpligt kommer från Santa Lucia verkade trivas med hedersuppdraget. Och sport. Sverige förlorade idag en ishockeylandskamp mot Finland med 1-5. Det svenska målet gjordes av Patrik Julin. Det var allt från 3 minuter idag. Hoppas att ni haft en trevlig Lucia. Närmast en väderrapport. Did I say I'd come today? Does he know I'm on my way? Are you there? Where are you? Don't you care anymore? Ett nederbördsområde över södra Sverige rör sig mot nordost under dagen och lämnar klarare väder efter sig i Götaland och västra Svealand på eftermiddagen. Däremot ger det här nederbördsområdet regn eller regn med inslag av snö i södra Lappland och Västerbotten. Snöblandat regn till en början i övriga landet, men detta övergår sedan till regn på eftermiddagen i centrala delarna. Plus 8 grader i söder, lägre temperaturer längre norrut med minus 10 grader. Och nu blir det lite högre temperaturer, för nu ska vi faktiskt bege oss ut i den varma, exotiska nattens hetta.